Efter ett intensivt år förra året där vi själva byggde ett gästhus som vi nu bor tillfälligt i, så fortsätter vi minst lika intensivt genom att bygga vårt absoluta drömhus. Och ni hänger med på resan. I mars 2023 så skrev vi papperna på vår drömtomt. Och på den här lilla drömtomten så stod det en gammal, ett litet hus. En liten gammal sommarstuga som har blivit ombyggd i omgångar. Väldigt dåligt isolerad men fantastiskt söt och fin som vi älskade väldigt mycket. Men vi såg potentialen. Så att i det hela så bestämde vi oss för att om vi köper den här tomten, vilket vi gjorde, så vill vi bygga våra drömhus. För det fanns ett tidigare bygglov, det sket vi gjorde ett nytt. Sen, förra året, maj 2024, satte vi spadtagen i första gången och började resan mot drömhuset. Och nu så har vi då byggt ett hus, det vi sitter i nu, som är ett litet gästhus på 40 kvadratmeter. Som vi byggde helt själva förra sommaren när jag var gravid samtidigt. Vi hann i mål. Nu sitter vi här, så nu bor vi här tillfälligt medan vi bygger vårt 240 kvadratmeter plus källare stora drömhus. Som än så länge inte är färdigt. Och det är det vi tänkte ta med er på i den här resan. Precis så. Så, jag är tyst nu och så kommer fakta här. Okej. Så det började med att vi blev ihop. Vi blev kära och så blev vi ihop. Och så bestämde vi oss för att vi ville leva tillsammans på riktigt. Och då bestämde du dig för att du ville flytta upp till Stockholm från Skåne. Nej, jag bestämde mig för att jag ville leva tillsammans med dig. Inte att jag ville flytta till Stockholm. Här går så dåligt. Koll på det här, vi måste börja om. Så här. Ja. En gång till. Okej, vi tar allting från början. Ja. Så här är det. Ja. Vi köpte en tomt för lite mer än 2 år sedan. Är det bara 2 år sedan? Ja. Är det? Ja. Och vi ville bygga ett drömhus. Så vi startade den här processen. Det känns som det är 12 år sedan. Vi startade den här processen förra året. I maj förra året så startade vi igång den här processen att vi ska bygga hus. Men är inte detta 3:e året? Har vi inte varit här 3 år? Nej. Jesus Christ, tiden går så långsamt. Va? Det går så... Nej men alltså jag menar det känns som att vi har varit här i 12 år liksom. För vi står bara och tuggar på samma jävla ställe hela tiden. What? Nej men alltså det händer grejer va. Men det är bara liksom... Jag trodde det var längre tid än så. Jag tror att det är ett dåligt betyg för vårt potentiella äktenskap. Nej men inte så. Jag är redan svettig. Jag sitter i 3 minuter. Nej, 2 år sa du. Du sa att det var 2 år. Okej, så här. Jag tror det var längre. Jag tror det var 3. Vi har varit ihop i 4 år och en månad. Jag trodde det var... Är det? Jesus Christ, det känns som 14 år. Det känns så lång tid. Är det för att du är så tråkig eller för att jag är så hemsk? Nej, det är nog... Ja, det kan vara det första. Men du är inte hemsk, du är fin. Jag tänkte bara att det var mycket, mycket längre tid. Det känns så. Ja. Nej, men vi är väl 2 glada skitar liksom. Nej, men vi är väl 2 glada skitar liksom som... Hallå! Vadå? För oss att... Vadå? Och då bestämde vi oss för att för 1 år sedan så ska vi börja bygga det här huset. Som först är ett gästhus. Nej, men det är mer än 1 år sedan. Vi byggde det förra året. Ja, men det är mer än 1 år sedan vi bestämde. I maj. Det är 2 år sedan vi bestämde att bygga. Vi började ju bygga. Vi började bygga... Första säsongen som vi gjorde hette ju Tark och Sofias skärgårdsdröm. Och den gick på kanal 5 och gick på Max. Och då visade vi när vi byggde det här huset. Men nu så tänkte vi att nu tar vi saken i lite egna händer istället. Så att man kan få följa med lite mer och lite mer på djupet och se vad som verkligen händer hela tiden. När vi sätter oss i skiten riktigt ordentligt. Gång på gång på gång. För det kommer vi säkert göra. För nu ska vi bygga ett mycket större hus. Nu ska vi bygga ett som är 5 gånger så stort som det här. Och det ska stå precis där. Där vårt gamla hus stod tills för några dagar sedan. Just nu så ser det här ut som... Det ser ut som att... Det är fruktansvärt. Ja, det slutar ut liksom det har... Men allt är enligt plan. För det vi har gjort nu. Vi köpte den här tomten för 2 år sedan och visste att vi skulle ge oss in i husprojektet. Så det är på ett sätt jättekul att vi är igång. Men också speciellt. Men vi har positivitet i oss fortfarande. Vi slog inte ihjäl varandra när vi byggde det här huset.
Eller hur? Nej, det sparar vi till det andra huset här. För nu har vi också en liten bebis med oss. Jag var Ja. gravid när vi byggde det här huset, men vi klarade av det, tack och lov. Ja, det gjorde vi. Se hur vi klarar av det här. Ja, men alltså det här kommer bli en utmaning deluxe. Ja. Jag vill liksom inte riktigt nästan visa hur det ser ut nu, för nu ser det så jäkligt ut. Så Jag att har det redan är... filmat massor, så det är lugnt. Alltså när man river ett hus, det är ju, allting ska ju sorteras. Så det är högar med isolering, med papp, med metall, med sten, med trallvirke, med vanligt Det finns virke. 4 bokstäver. Gips. Va? Det finns 4 bokstäver som bara beskriver. Kaos. Exakt. Ja. Det här är mer frustrerande än vad jag trodde. Ja. Jag hatar att riva. Men man måste ju göra det för att man ska kunna komma vidare. Tystnadtagning. Tack. Sen vi köpte det här huset har jag älskat det här huset som att det vore liksom... Det är som att det är en väldigt speciell plats i mitt hjärta. Nu låter det som att det här är hittepå, men det är på riktigt. Och att riva det med marken och typ ställa hit en låda, det har jag aldrig klarat av. Så att jag måste mentalt nu tänka att det är inte så att vi tar bort det här huset. Utan det här är bara en utveckling av... Exakt. Men det är ju det vi gör också. För att jag älskar det huset så förbannat mycket. Men det är ju det vi gör. Ja, Vi bygger men ut när man huset. säger riva så känns det som att man liksom skövlar någonting och det har jag lite svårt för. Grunden ska Och vara då- kvar, eller källaren ska vara kvar, Ja. murstocken här ska vara kvar, Ja, hjärtat i huset ska vara kvar. exakt. Men på onsdag nästa vecka så kommer maskinerna hit. Då är det dags att plocka ner hela huset. Men det ska bli rätt gött. Vi har väntat ett tag på det ju. Så att det ska bli kul att få komma igång. Vi har haft lite bök. Alltså, vi skulle ju varit igång med detta egentligen för en månad sedan. Mer, Jag tror kanske det är 2. snart maj. Ja, vi skulle varit igång Vi pratade februari-mars. 2 månader sedan skulle vi ha varit igång. Ja, Men vi har haft lite Men det har inte bökigt gått. och få ett slutbesked på, eller interimistiskt slutbesked som det heter, Det var en liten på det detalj. som vi har byggt där ute. Ja. Inte för att huset inte var bra, men det tog lite längre tid att bli färdiga än vad vi hade räknat med på det sista. Så vi har haft lite bök med det, men nu är vi ändå där. Men vi ska inte riva det för att skövla det. För det hade jag inte fixat. Utan vi ska utveckla. Alltså, Men jag tycker vi det ska känns ju riva viktigt. det. Nej, men vi ska inte riva. Jo, vi ska riva. Vi ska bara behålla källaren och murstocken, men vi ska riva Exakt, resten. och då är det, Resten vi ska försvinner. inte skövla. Vi ska riva lite, men vi ska inte skövla. Okej. Whatever makes you happy. Nej, men det är viktigt. Ja. För annars så blir det som att vi måste liksom, för att sen vi flyttade hit så var det så här, vi älskar det här huset så mycket, det är så fantastiskt för energin och det är våran plats och alltihopa. Varför ska vi förstöra det? Alltså, lite så. I alla fall, här är köket. Det kommer fortsätta vara kök, men det kommer bli något helt annat. Så här kommer det vara massa grejer, men det här kommer vi säga farväl till. Och eftersom vi ska bo i ett 40 kvadratmeter stort hus som vi har byggt, så där vi inte har någon förvaringsyta, så kommer vi göra så att den här kyl och frys ska vi flytta ner en våning. För våningen under kommer vi behålla. Och skafferiet. Så det blir lite springa emellan då. Vi har ju dock kyl och frys också i huset vi ska bo i. Men det är litet. Det blir jättebra. Det är som att springa till närbutiken varje gång man ska ha någonting. Bara Så man kan över gatan. storhandla liksom. Så det här kommer åka ner en våning. Sen kommer allt det här försvinna. Det här fönstret ska vi spara och sätta in någonstans i huset. Det var mamma som gav den briljanta idén, så det tyckte jag var jättebra. Det är perfekt. Så det sätter vi kanske ovanför hallen, entrén eller någonting som en Någonstans. kul detalj där inne. Ja, det här ska vi behålla. Hjärtat, urmoden. Den får vi inte... Den får man inte röra. Alltså det som ska bli otroligt häftigt när vi ska ju bygga upp alltså en våning 2. Och det är ju att vi kommer få betydligt mycket högre takhöjd i hela huset. Det tycker jag känns som en sån här lyxgrej. Ett hus med högt i tak. Det är någonting som det ser jag som så här lyx. Så det är drömmigt i min värld. Det är det också. Väldigt drömmigt. Det kommer bli jättefint. Och vi kommer också behålla de här 2 trappstegen så att det kommer vara nedsänkt vardagsrum, vilket jag också tycker känns lyxigt och kul. Alltså lite en extra detalj liksom. Det blir ett mäktigt kök. Vi har haft sån jävla tur och så. Vi har ju köpt en riktig drömspis också. En begagnad AGA-spis. Vi har inte råd med en riktig ny. Den är ett as. Den är hur stor som Vi helst. fick rita om hela köket för att Efter vi köpte spisen, en ja. för stor. Vi fick feeling spontant. Köpte en spis av en kompis som har köpt ett hus och ska göra sig av med den. Fick feeling, sa den ska vi ha.
fick rita om hela köket för den fick inte plats. Men det är bra att göra sådana inköp innan man har byggt. För då är det bara streck på papper. Så och köket blir mycket bättre. Ja, alltså det var meningen. Ja, men det är du och jag ett nötskal. Att det blir så. Vi får feeling och sen bara, jaha, nej men nu har vi ju köpt den här. Men det får inte plats, hur gör vi då? Ja, då får man rita om. Ja. Men det blev mycket, mycket, mycket bättre. Så ikväll ska vi sova första kvällen där ute. Har vi alltså sovit sista natten? Vi har sovit sista natten här inne ju. Men det har inte jag varit beredd på. Nej, det har du inte. Jag sov skitdåligt igår natt också. Tänkte du på att det var sista natten? Nej, det tänkte jag inte på. Men så är det ju. Vi kanske måste sova en natt till då för att verkligen... Ta med oss sovsäckar in. Make it happen. Är du redo? Ja, gud, ja, absolut. Jag vet inte om jag är. Det är du som har sån separationsångest. Nej, men jag har inte det. Men eller kanske lite. Vi har inte sovit sista natten i huset. Nu ska vi bara bygga om det. Så vi har ju många nätter kvar. Jag ser det inte som sista natten oavsett. Nej. Vi ska ju fortsätta där nu. Nu kör vi. Nu ska vi dit. Tur att våra höns är vana med bygge. De vet ju inget annat för de föddes ju när det var bygge redan förra året. Hej kompisarna! Hej! Vi fick ju kycklingar mitt uppe alltihopa också. Ja, vi fick ju kycklingar. Hej kompisarna! Hej! Ni är det gulligaste som finns. Yay, victory! Ja, det kom ut i ett stycke efter. Oj! Hoppsan! Där har vi. Det var bra att han höll på att baja den. Han hade lagt så mycket tid och energi på det där. Ja. Alltså det är ju speciellt att göra det här när man har en mitt i bebisperioden. För lika väl som att jag gör det viktigaste jobbet av allt, som ammar och håller henne över liv, så känner man sig också ganska, inte värdelös, men lite så här oduglig som inte kan hjälpa till så mycket rent fysiskt i bygget. Så det får man ju jobba lite på då. Men såklart, det finns faktiskt inget viktigare än det här. Och allting är ju inte bygga när man ska göra ett hus. Det får jag påminna mig om. Det är ju mycket liksom alla materialvaror, beställningar och projektleda och allt det. Men jag gillar ju att ta i hands-on. Alltså jag gillar ju att bära och dra och slita och lyfta. Men det blir svårt nu. Men vi får se. Det kommer lösa sig. Men jag vill ju väldigt gärna vara där inne. Det måste jag säga. Det är ganska skönt att stå lite i solen. Här ser man den gamla, alltså den här delen, den har ju byggts till, det sovrummet fanns inte förut. Så att stugan har ju byggts om i omgångar. Det är därför man ser nu att det är en helt annan gammal panel. Det var också rött tidigare. Här då. Ja. Lilla huset. Och här är ju vårt lilla hus som vi byggde, som vi nu bor i. Det är inte fy skam. Det är svinbra. Det är så mycket som händer nu. Det är så sjukt spännande. Och jag vet inte vad jag ska göra. Jag står här med en sovande bebis. Vilket är underbart. Det är helt fantastiskt att hon kan börja så slockna nu när det är massa maskiner och det låter och det plötsliga smällar och allting. Så det är väldigt tacksam för. Kliar lite i fingrarna efter att gå ut och greja där. Men nej, inte just nu. Det här är också första dagen ju, och då blir det ju så att man får ju liksom lite grann hänga på och fatta vad som händer. För rivningen behövde vi ta in hjälp såklart. Vi har inte de här maskinerna. Det märks att hon är van från magen. Sover igenom allt det här. Alltså han är rätt vass med den där skopan också. Han är fantastisk.
Man ser nog också att fasaden är röd. Eller var röd. Ja, en gång i tiden. Och så satte de på extra. Bytte panel på hela. Mäktigt. Ja. Det var så otroligt funkigt tapet här inne. Va? Tog du bild? Ja. Hur ser han ut? Som en 70-talsdröm. Eller 50-talsdröm kan jag tycka. Nej, vad kul att se. Ja, men vi kommer ju aldrig hitta en sån. Med grå, vit och guld. Oj, Det är en massa sådana här, helt hysteriskt mönster. Vad pigg du ser ut. Bygget har redan startat. Ja, vad ska man göra? Det ser ut som, det ser ut som 7 svåra år. Är du med dig? Jag är bra. Mm. Jag är med. Jo, det är bra. Det är den vanliga. Det Det syns insidan på sig. exakt. Det här ser man inte på televisionen. Nej, då skulle folk inte stanna kvar i den kanalen tror jag. Jo, För men det kolla. skulle inte bli insläppt på så många ställen här nere. Varje så. Jag fick så lite mat. Det är det här jag lever med varje dag. Det är inte riktigt samma sak som den polerade. Vadå? Vadå? Jag ser väl inte ut här varje dag. Jag ser ut så här. Är jag bättre då? Det där vet jag. Det hetaste jag har sett. Så jävla snyggt. Plus att jag har hål i skorna. Och dessutom färgmatchar du. Ja, och jag har hål i skorna så att när jag har skor på mig så sticker tårna ut här. Det är så snyggt. Då var huset helt plötsligt naket. Alltså det här går så snabbt, jag är så imponerad. Nu är det isolering som läggs i säckar för att kunna sorteras och åka till återvinningscentralen. Kolla vad snabbt det går. Så nu hinner jag nästan inte titta bort för det händer så mycket grejer hela tiden. Men jag vet också inte hur... Alltså det är lite lätt att bli överväldigad av allt det här och bara så här, vad ska jag titta, vad ska jag göra, vad är det som händer, vad kan jag bidra med? Jag älskar verkligen det här huset så mycket. Så det är tur att vi bara tar ner vissa delar, alltså typ hela, men själen är kvar. Hjärtat är kvar. Färdigrivet. De har hunnit så mycket idag. Jag är så imponerad över hur fort det har gått. De bara bam, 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 bara drog ner rubbet känns det som. Så vi får se om vi håller tidsplanen. I så fall så ska vi vara klara färdigrivet på fredag. Vi får se. Den är vi rädda om. Och där bor vi nu. Och där är hönsen under fasten som pågår. Ja. Kul! Det blev fint där. Ljust och luftigt. Helt otroligt. Oh my god. Och här står våran fina kamin. Så vi ska installera igen i den lilla murstocken. Som fortfarande klarar sig, tack och lov. Och den är så fin, murstocken där i mitten. De är verkligen, alltså de är briljanta. Bara rädda den så. Och den här lilla gäststugan hade vi på tomten redan innan. Och så går ju våran tomt så här. Så här. Här ska det bli frodig trädgård sen. Hello! Det är en ny kamera. Gud alltså, jag har inte hunnit ens tvätta ansiktet idag. Ja, så här ser det ut nu i alla fall. Jag
statusuppdatering. Ja, men den här platsen kom till oss men lite lustigt faktiskt, för vi hade letat efter hus ett tag. Vi var ganska överens om vad man drömde om. Det skulle vara havsutsikt, det drömmer man ju om. Det fanns en lista. Ja, och du ville ha sån grusgång upp till huset. Grusväg. Det skulle inte vara så jättemycket insyn. Och så skulle vi ha råd. Nej, men det var grusväg, naturtomt, skärgård, vattennära. Ja, men allt det där liksom. Men vi potential, inte färdigt, inte perfekt. Nej, men vi hade ju liksom en budget också för att hålla oss till, för att vara riktigt ärlig. Sen spann vi iväg lite grann i början och började titta på hus som kostade alldeles för mycket pengar. Och ska man vara riktigt ärlig så det kom ju liksom av att alltså räntorna tidigare, om ska vi vara riktigt ärliga, gjorde ju att man drömde ju förbi ens liksom möjlighet. Liksom vi var också väldigt kära. Alltså, låt oss köpa det här, det kostar bara 15 miljoner. Man börjar någonstans titta, Jesus Christ, det kostar 10 miljoner. Så pushar man ju gränserna för vad man tror är möjligt. Och så börjar man räkna på, om vi bara gör så här och slutar att äta på söndagar så kanske vi har råd med det här. Så vi tittade ju på hus som var beyond vad vi klarade av hela tiden. Och sen så var jag först och tittade på ett hus som låg en liten bit härifrån. Och huset låg nära vatten. Det var ett jättefint hus, supergulligt. Jag var hemma med sjukt barn så vi ringde på FaceTime. Ja, och jag tittade och så kom dit så allting är liksom suveränt. Det var perfekt. Ja, men det var också stendött. Det fanns liksom ingen själ överhuvudtaget i det. Och du var snabb där, för det här huset var billigare. Det hade vi liksom nästan haft råd att köpa. Och då var du snabb och så sa du, nej det är för perfekt, det är för tråkigt. Liksom, det har ingen själ. Och jag vågade knappt säga det till mäklaren. Men när jag sa det till mäklaren så sa hon, det är precis därför de säljer det också. Och då sa jag, kan du inte fråga henne då? För att vi förstår ju här att hon kanske har någonting annat. Alltså om vi beskriver vad vi vill ha så kanske hon har någonting. Ja. Så vi gjorde ju det. Ja, och då sa hon så, kan ni tänka er att renovera? Ja, hemskt gärna. Och är det okej om det är litet i början? Ja, det är inga problem. Och då sa, för att ställa den sista frågan, är ni trevliga som grannar? Ja, det är vi. Mycket bra, för att jag bor i närheten. Hon sa, jag har fått ett objekt som inte ens är ute på marknaden än. Ja. Jag fick det för typ 2 veckor sedan, så att, vill ni komma och kolla på det? Och sen så skickade hon en beskrivning. Kommer du ihåg när du stod i köket i min gamla lägenhet? Och så läste jag upp sms:et och hon började beskriva allting. Och så tittade vi på varandra och började... Det här, jag känner i hela kroppen. Det här, man får en sån moment och bara vet, this is it. Det är det här det kommer vara. Så när vi kom hit första gången så tittade vi i området. Vi körde ner och kollade. Vi stod ner vid hamnen och tittade. Så, Jesus Christ, kan det vara här liksom? Bland allt detta, hur är det möjligt? Här har inte vi råd till liksom. Det var ju bara stora sådana trävillor till höger och vänster. Jag tänkte, Jesus Lord, alltså, man får ju äga Volvo eller någonting för att kunna bo här. Men efter ett litet tag så börjar man ju fatta... Jag åkte upp för backen lite. Ja, att det låg här tydligen. Och sen så kom vi hit och tittade och hittade världens mysigaste plats. Alltså. Skorstenen måste tyvärr åka. Nej. Jo, du får ta på dig skorna, ska du se varför. Det är inte så som jag hittar på. Jag hade gjort allt för att behålla den, det vet du. Men det går inte. Jag har hela tiden föreställt mig att skorstenen är murad hela vägen ner eftersom det såg så ut. Men om du kommer och tittar här så ska du se. Den börjar här och fortsätter upp. Det går inte att spara den. Hade den gått hela vägen ner så hade den varit förankrad neråt och hade kunnat förbi. Men det här går inte att behålla. Skämtar? Nej, jag skämtar inte. Jag älskar oro, men det gör jag inte. Vi får göra någonting nytt. Vi kan ju mura den så att den ser ut som... Men det här är hjärtat av hela huset. Nej, men det går inte att behålla den. Jag hatar med den. Sen jag äter den för den åker nu. Så. Hej då! Du ser, den är gjuten på plats. Där under. Man kan se gjutränderna. Jag har ju aldrig tittat under den.
Och där under då, det har ju varit under golvet så det har vi inte kunnat se. Men det där är bara 2 stycken järnbalkar och sen så står skiten på det. Så där finns ingenting. Men nu är det ju som att vi då Vi måste plocka ner det för annars så har vi den i knät. hela huset. Ja men annars så har vi den i knät. Den är farlig. Den vill man inte behålla. Det är fint vi har. Det enda jag ville var vi ska ha kvar skorstenen. För att det där är så jävla vackert. Och den värnar jag verkligen om. Den är så fin. Och så ville jag ha kvar någonting från huset. Jag ville inte ha... Åh, vad jobbigt. Det kändes så viktigt att ha kvar någonting som var från huset som det har varit. Okidok. Pitt. I thought it was going to go all the way down because I saw this foundation and I looked inside, so I was a bit surprised. But Yeah, it's also, I also was surprised. but there's nothing floating in midair. So. Ja. På ett villkor. Va? På ett villkor. Att du bygger upp den identiskt. Vi skulle kunna göra en annan öppen spis. En identisk sån tror jag inte vi Du skojar. uppskojar. Nej men det här, alltså det där, jag har hållit fast vid, jag tycker det här är skit. Det där är liksom hjärtat av huset. Ja, men det är jag ett måste hjärta i bearbeta. huset. Ja, då får du göra det. Jag är jätteledsen, men jag kan inte trolla. Nej, det är inte viktigt. Och den har liksom ingen... Ja. Jag fattar. Ja. Så att, men vi gör en annan rökkanal och så gör vi en annan öppen spislösning som kommer att bli jättebra. Det kommer bli kanon. Kan. Det är klart att vi kan. Alltså det är hål i huvudet när man gör såna här saker. Att man gör såna här saker. God jul. Ska vi ta ner den? Vi har gjort den med våra bara händer. Det känns som att den här är... Den är så torr så den fattar snart eld av sig själv. Har du tittat in? Nej. Vågar jag det? Ja, det tycker jag, men gå inte in. Okej, det är på den nivån. Ja, titta in men gå inte in. Hela taket vilar ju bara nu. Det är bara innertaket. Där finns ju ingenting som håller det. Så. Åh herregud. Mm. Åh nej. Ja. Så gå inte in där, är du snäll. Nej, jag fattar. Så när vi tar detta här så allting som ligger här kommer att bli fullständigt täckt i skit. Så vi behöver plocka allting som är uppe på allting. Var det här med i planen? Nu är det plötsligt. Det här har vi inte tänkt på. Nej. Nej, det hade vi inte. Ja, men vi behöver plocka allting, sen får vi förmodligen bygga ett tält eller något sånt här. Jag orkar inte. Ja, men det här är bara början, älskling. Det kommer bli mycket värre sen. Jag börjar gråta. Nej, det kommer bli så bra. Det kommer bli så bra. Åh gud. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Det kommer bli fantastiskt katastrofalt. Det kommer bli Är det riktigt... inte redan det? Nej, nu är det faktiskt ändå hanterbart. Men det kommer bli riktigt jävligt. Det kommer bli riktigt jävligt. Ja, det kommer det bli. Och där sitter det stackars barnet. Ja. Fast hon har ju härligt. Hon har leksaker och jollrar. Har det gött. Det där kommer bli riktigt svårt faktiskt. Jag tror vi ska göra oss själva en tjänst och flytta in så mycket som möjligt i det där huset. Vad ska mamma och pappa bo när de hjälper oss? På hotell eller i en husvagn. Tills vi har fått ordning på det där. Det känns som att det här är... Eller så får de sova på soffan där inne. Det går jättebra för mig. Men annars, vi måste plocka ut så mycket som möjligt. Vi får göra det där lilla huset som som ett förvaring. Vi tar bort sängen, ställer upp mot väggen och så får vi göra det till förvaring där inne. För det där kommer inte att hålla.
Det var ju inte. Men de som lösa grejerna flyttar vi ju över på en timme ensamma. Det är ju inte det som är det stora. Nej, men det är tvättmaskin och torktumlare och alla de grejerna. Och vi alltså. Ja, jag vet. Men där borta kan vi inte ha en tvättmaskin och torktumlare, tror jag. Jag tror inte vi får Så vi plats. har ingenstans att tvätta just nu. Ja, men låt mig tänka lite grann. Jag löser det på något Skjut sätt. mig i huvudet. Nej. Jag löser det. Vår plan har hela tiden varit att vi ska kunna använda källan. För där har vi liksom allting. Vi har extra skafferi, vi har gamla kyl och frys, vi har tvättmaskin och torktumlare och garderoberna med alla våra kläder. För den briljanta planen var... För då har vi bor där och sen har vi det vi behöver där. Mm. Nu funkar inte det. Nu funkar inte det. Vi får göra en till container. Ja. Det är bättre. Ja. För vi kommer inte klara det här om inte vi har någon möjlighet att ha hit till exempel mamma och pappa som kan hjälpa oss. Och de måste kunna sova någonstans. Jag vet bara inte hur vi får upp. Vi ska ändå fylla upp marken där. Då får vi köra in den och ställa den där borta. Men man kan inte... Det är inte en lastbil som kan köra runt en container här. Jag kanske kan komma hit och lyfta över den, jag vet inte. Fy fan, jag blir helt Men det är en snabb lösning. Är något som man har lärt sig så är det att ingenting blir som man har tänkt. Eller, dåliga besked kommer liksom inte bara sådär lite lätt, utan det kommer... Den senaste timmen idag så har vi fått ett dåligt besked för ett tag sedan. Sen var det en prövande situation för min del för ett tag sedan. Och sen så fick vi besked om att den där murstocken som jag älskar och som vi verkligen vill behålla inte går att behålla. Och nu så inser vi att vi kommer inte kunna behålla källan, så vi har tänkt. 4. Och du har jätteont. 5 saker. Vadå? Jag sa att du har ont också. Men solen skiner. Solen skiner, det blir fint. Det ska regna imorgon. Kanske. Men, Välkommen till Kaoskanalen! ja. 2 glada idioter som inte vet längre vad de har gett sig in på. Nej, lite... Man kanske skulle... Ja, skit. Vi letar, vi hittar en lösning. Alltså, det har varit min dröm att bygga ett hus att bo i. I många, många år har jag drömt om att bygga, alltså verkligen få snickra ett hus att bo i. Så att det här var ju en chans att förverkliga för mig, i alla fall den drömmen. Sen vill jag ju leva med dig och bo med dig och allt det där. Men att kunna få lov att bygga huset var för mig en sån här... Har jag aldrig tänkt på i hela mitt liv. Jag har aldrig tänkt, i hela mitt liv har jag tänkt tanken, jag kan bygga mitt eget hus en dag. Det vore häftigt. Jag har tänkt att jag vill bo i hus igen, för jag är uppvuxen i hus. Jag älskar att bo i hus. Men jag hade aldrig fattat att jag kan bygga det, och framförallt inte att jag kan bygga det själv. Så det var ju du som ledde in oss på det spåret. Och när du sa allting så var det så här, absolut, ja, kul, det är klart att vi ska göra det. Ja. Men det första vi ska göra nu när vi har fått klart rivningen här, det är att försöka se till att vi får något nytt sånt här, vad ska man kalla det för? Vi behöver en tvättstuga, vi behöver förråd där vi kan ha kläder och grejer och så vidare. Så det måste fixas. Men sen ska ju bygget börja på riktigt. Och om ett litet tag i så fall, när detta är borta, så påbörjas markarbetet så vi kan gjuta. Och det är ganska mycket att tänka på inför den biten, för att där måste allting vara färdigt. Vi ska försöka få upp ett byggsamråd nu mellan alla discipliner. För vi har upptäckt att det är otroligt viktigt att ha. Så vi ska ha in konstruktör, vi ska ha in arkitekten såklart ska vara med. Vi ska ha VVS, el, alltså alla discipliner som stora bitar på huset, ventilation och allting sånt där. Så att vi vet var vi ska dra allting, för det har rätt stor betydelse för hur vi bygger invändigt. Och det där måste vara färdigt innan vi påbörjar grundarbetet. När de har sagt sitt och vi har fått reda på exakt vad vi ska dra stammar och så vidare, då ska det läggas och sen ska det gjutas in i plattan som huset ska stå på. Så att det är det första. Så när plattan är gjuten, men då är det inte speciellt lång tid och då kommer virket.
Vi ska bygga det här huset tillsammans med Jocke som vi lärde känna på Gustavsbergs bygghantverk. Och vi kommer att köra detta huset så mycket som möjligt själva, precis som vi gjorde förra gången. Men eftersom det är ett stort hus så kan vi inte göra det ensam, och då hade vi stått här och byggt i, vi har hållit på här i 5 år kanske. Och det känns fullständigt ohållbart. Och den här lilla detaljen. Ja, men speciellt med liten, så det kommer inte funka. Så vi behöver göra det på ett vettigt, effektivt sätt. Men Jocke kommer vara med. Så att när väl grunden är klar, då ska det byggas ställning och sen ska vi bygga hus. Det ska bli skitkul att bygga hus. Vi har lite att pilla med innan man kan börja bygga. Det här rivningsarbetet är betydligt mycket mer påfrestande än vad jag hade räknat med att det skulle vara för egen del i alla fall. Jag hatar att riva, har jag upptäckt. Jaså? Ja, det är det värsta skit som finns. Alltså. Vadå då? Men det är bara det här. Det är skitigt. Det är bara det här hela tiden. Det är bara skit, och det är väl okej så länge solen lyser och det är hyfsat torrt. Då bara dammar det. Nej, så fort det kommer lite vatten här så är allting lera och gyttja och äckligt och gå i nonstop hela tiden. Och det är bara tungt och jävligt och skitigt och man kommer ingenstans överhuvudtaget. Jag hatar att riva. Vi började ju bygga förra året, alltså för snart ett år sedan. Ja. Och så vi har ju levt i byggkaos nu i ett år nästan. Ja, men det har ändå varit hanterbart. Jo, men jag menar att så här, i det här skedet så är jag bara så inställd på att det här är en skitig period och det här är byggkaosperioden. Så att jag bara lägger ner. Jag gick här ute med dammsugare och sög upp isolering som låg här. Alltså jag fattar inte, det är så dum i huvudet så det finns inte. Men jag tyckte att det var rimligt där och då. Tog jag dammsugaren och sen var jag riktigt nöjd efteråt också. Så nu har vi en fin plats att sitta på så här. Och det är den där platsen där. Det blir så fint. Perfekt. Men Älskling, ja, va? kan du ringa svärfar nu och be han komma hit? Ja, absolut. Det är klart jag kan ringa honom. De sitter redo hemma i Hedemora. Okej. Då går vi och ringer svärfar. Då ringer vi svärföräldrarna. Jag är fan upp alltså. Japp. Det är upptaget just nu. Han är och hjälper någon annan säkert. Nej, nu ringer han. Tjena Lasse! Ja, tjena. Hur är läget? Ja. Jag och Sofia satt här och snackade och undrar om det är möjligt om ni skulle kunna komma och hjälpa oss lite. Vi sitter i skiten. Säger hon. Men det gör vi. ja. Nu när det är nedplockat så ser vi att det finns ingenting som innertaket kan vila på. Och vi kommer inte kunna lägga nya balkar för att bygga en nedanvåning så länge den källaren är aktiv. Så att vi behöver ta ut alltihopa, verkar det som. Om vi bygger en litet falskt tak med presenning så borde vi kunna få till det. Det är ju inte vinter nu så att kylan behöver vi inte bekymra oss om så mycket. Vadå, så vi kanske inte behöver ta bort? Nej, jag har tänkt till här lite. När han har fått ner den skorstenen så får vi ju en rektangel här nere som vi behöver värdesäkra. Ja. Och det skulle vi kunna göra ganska enkelt med att bara bygga ett litet, regla upp vi har regler som ligger här ju. Då skulle vi kunna regla upp ett litet tak och så sätter vi en presenning över det. Så får vi det vädersäkrat tills det är dags att göra, liksom, när det ska läggas balkar och sånt på riktigt. Och då är det lätt att ta bort det. Okej, men då kan man låta allting vara? Ja, det kan vi göra i så fall. Okej, gud vad skönt. Ja, det är samma. Har du en fin valborg och allting? Puss och kram. Ja. Hej. Hej. De är ju så jävla bra alltså. Japp. Vilka jävla hjältar. Varenda gång jag pratar med dem. Säg till när vi kan åka ner nästa gång. Säg till när vi kan åka ner nästa gång. När kan vi hjälpa till? Ja, de är det är fina. därför man kan ringa, för man vet att de vill. Ja, det var jättefint. Jag tänker att vi bygger ett litet tak. Ja. Vi har den högen med regler här. Jag glömde bort. Jag ska bara kolla så det räcker. Ja, absolut. Då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, 1, 2, 3, 4. Ja, gud, absolut. Det blir bra. Så vi behöver inte ta bort allt? Nej. Jag var aldrig och jag tänkte inte till när jag sa det heller, för jag var en idiot.
Vi har ju både elen och vatten och data och allting kommer in i huset där. Vi måste värdesäkra det. Så vi löser det. Allting blir jättebra. Ja, men det kommer bli jättebra. Jag kände verkligen... Så här kände jag när du sa att vi skulle ta ut allting. Jag fattar. Det gjorde jag också. Men jag var en idiot som inte tänkte hela varvet. I'm sorry. Nej, det går så bra. Det var ju ett glatt besked till slut. Ja. Om du är säker. Ja, men jag är säker. fortfarande lite skeptisk. Nej, jag är säker på att det kommer gå. Okej. Det kommer bli jättebra. Slut gott, allting gott. Ja. Det var mycket drama för ingenting. Så det är inte skrik och panik imorgon? Nej. Att börja tömma saker? Nej. Men det kommer se för jävligt ut här inne. Det enda som jag tänkte på att vi kanske skulle ha gjort ändå, det är att ta bort allting som är på skåpen och det som står löst på golvet. Så lägger flyttlådor istället? Bara ställa in det. För att det kommer rasa när han sätter igång och tar det. För han måste ta det. För det blir farligt sen. Du får slänga ner det i flyttkartongerna? Det är antingen nu eller så får man vänta tills han är färdig. Okej. Idag? Nej, jag menar alltså, det är antingen får vi ta ut grejerna nu, för nu kan man gå där inne utan att man får taket i huvudet. Eller så får vi vänta tills han är färdig. Ja. Och då kommer allting ha rasat ner och då får vi städa det som är där. Men då kommer det vara skit i allt. Just nu är det ändå hyfsat. Så du vill ta det nu? Jag vill ta det nu. Äckel. Så. Om du ger mig så går vi handplang. Så. Har du? Jag kom precis från en föreläsning. Jag hade inte räknat med att jag skulle springa i lera med flyttkartonger. Men. Så. Går och hämta lite till. Ja, nu har vi varit duktiga idag. Ja, det var ju en spännande... Ja, ibland måste man tänka om och göra om. Det blir så bra. Ja. Vi har fått reda på att skorstenen måste vi ta bort. Ja, det är en stor sorg, för det var det enda som jag verkligen var mån om skulle vara kvar. Så Ja, men den tycker jag är jobbig. Japp. Alltså det är mycket annat kan man säga, ja skitsamma, ställa om. Men den tycker jag är jobbig på riktigt, för att det är lite sorgligt. Ja, men vi hade gått och sagt hela tiden, det är husets hjärta, det är husets hjärta, Exakt. det är husets hjärta, det ska vara kvar, den är så fin och allt. Men nu måste man bara inse att huset hade inte det som hjärta, för då hade det varit kvar. Ja, nu... Så att allt det här som jag har sett nu är ju bara början på den här resan som får mig i alla fall att ifrågasätta vad fasen vi håller på med och vad vi har gett oss in på. Du kan säga det rakt ut. Nej, men jag orkar inte. Vad fan har vi gett oss in på? Men jag hoppas att ni följer med, för att det kommer vara glatt stundtals och så får vi se vad som händer. Men välkomna! Ja, fan ta mig välkomna. Ja. Alltså jag brukar vara superpositiv, men när jag såg det här så tänkte jag bara nej. Nej, det kommer gå faktiskt. helvete. Jag får erkänna det. Ja, men jag kände att jorden gången. under mina fötter öppnade sig och bara kände lägg mig ner, jag orkar inte. Nej. Det är för tidigt för den typen av radikala svårigheter som det hade inneburit. Men det finns ingen återvändo nu. Jag såg framför mig att vi skulle behöva trötta oss mycket. Skitsamma, välkomna! Ja, vill ni vara med på den här galna resan så prenumerera, så subscribe, likea, allt vad det är för något. Jag vet inte fan helt, vad säger man? Vad säger man i en sån här? Vad säger man? Man säger prenumerera, eller hur? Ja. Så. Men du kan ju inte vara sån jävla boomer. Nej, men jag vet inte fan vad det säger, men jag har aldrig gjort. Man får inte vara på YouTube om man inte ens vet att det heter prenumerera. Ja, men vad är det? Man behöver prenumerera, eller hur? Okej. Då tar vi om det igen, så det blir bra. Fan, alltså. Jag är värdelös på det här, värdelös. Ni är varmt välkomna hit. Det kommer bli högt och lågt och nu kör vi. Och du prenumererar om du följer med på den här resan. Just det, prenumerera. Här kommer den, nu kommer den! Här kommer han. Hur ska han komma in på vår gata? Här är han.
Nej, alltså jag har inga fler dåliga nyheter. Se imorgon. Kommer en ny dag imorgon. Nya chanser.